grattis till ditt andra raka SM-guld. Hur är dina känslor? Det känns fantastiskt. Vi jobbade hela säsongen för att komma hit idag och spela final och försvara SM-guld. Det var inte lätt, men vi gjorde det idag och grabbar som gjorde det, de mycket väl förtjänade. De gjorde det och de förtjänade jättemycket den här SM-guld här. Så det bara njuter, det bara gå ut. Det blir en lång natt för oss allihopa här från SK Futsal. Ja, matchen inledde ju väldigt starkt men släppte in dem lite och sen blev det väldigt spännande i slutet med straffar och förlängning. Nej, men vi började matchen bra och sen vi blev trött, man ser direkt här, och vi tappade många duell på plan och Göteborg de växte med det, och så vi gjorde de två mål som de gjorde, det var en misstag. Det var vi sovade på plan, så vi skulle avgöra match på de 40 minuter, men tyvärr i futsal, det händer fort, allt händer fort, så om man inte är taggad 100% med foco, det händer sånt, men ändå sen förlängt, vi orkade inte så mycket, vi försökte spela jockeyspel för att possession, behålla bollen, men vi lyckades inte göra mål, och så det var straff då, det är allt kan hända på straffar, och ändå vi fick det. Det är ju väldigt mycket där, speciellt på strafftävlingen. Ja. Hur var känslan att följa vid sidan om, så där, speciellt när ni missar och sen räddar ni upp detta? Nej, men det är spännande. När man sitter där och man kan inte göra så mycket. Det är bara att sitta och vänta på resultat. Så, men jag har varit på den situationen mot Hammarby och då förlorade vi. Och jag visste att allt skulle hända, men i slutet vi lyckas göra mål och match, lyckas rädda i straff. Nej, men det är häftigt, det är en bra känsla nu, det är bara ute och njuter. Och det här är ju din sista match, då antagligen skrivits mycket om detta i lokala medier. Såvida klubben inte får dig på bättre andra tankar. Hur har du laddat upp inför det här? Har du tänkt att det här verkligen blir sista matchen och så? Och hur man lämnar efter det här arvet till nästa efterträdare? Nej, men det känns att jag har gjort mitt i OSK, futsal. Det har varit tre fantastiska säsonger här. Och ja, jag tycker att jag lyckas med mitt uppdrag här. Två SM-guld, och SM-silver, tre raka final, Champions League. Och nu känns att det är bra att få nya utmaningen. Det är någon annan tenta över här och fortsätta jobba. Men jag kommer inte ta någon beslut just nu. Jag kommer gå på semester och åka hem till Brasilien och njuta med familj och sånt. Det är alldeles förtjänt semester. Det är mycket väl förtjänt semester. Lång säsong och allt. Så vi behöver vila lite nu och chilla. Ska ni fira det här avslutningsvis? Ja, klubben har bokat ett ställe till här, så vi ska allihopa där och äta och ha det kul och njuta SM-guld. Något avslutande? Vad sa du? Något avslutande ord? Nej, det är tack. Tack för allt. Ni futsalmagasinet gör helt fantastiskt bra jobbat för svenska futsal. Och ni, det bara fortsätta jobba, därför vi behöver er här på media. Och det bara köra. Och jag är säker på att SFL tackar dig för allt du har bidragit, både i ÖSK och Skoftebyn. Ja, men tack så jättemycket. Jag gjorde vad jag kunde. Så man kanske fortsätta någon annanstans eller i Örebro, jag vet inte allt det kan hända. Stort grattis och så önskar vi dig lycka till i din fortsatta karriär. Tack så jättemycket. Hej! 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 Bra! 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 Kampion Rensen, gör du bra! Rensen, jättebra! Igen! Framsamt! Igen! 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 Hussein, jättebra! Let's go! Thank you so much. Thank you.
Esse. Vamos! Tira essa mão. We start now. Very good. 3 years, 3 final, 2 wins. This is very nice. Always go always. How are you feeling right now? I feel very, very, very good. Very happy for this gold. And I hope next year again we come strong. Next year, wait for us. What can you say about the game? You start very strong, but very ups and down. Yeah, we know today we have a difficult game because Gothenburg have a very, very good team. And but we train for that. We train for this moment, and we come here ready for win. And we show everyone we are the best in Sweden. Tell me about the end part when your team won. Yes, of course. It's not so easy playing games like that. They have very good team, but like you say, we have the control. You know, you have the moment, and penalties. I think it's not just luxury. Penalties need to be ready for this too, because it's not easy. And your mic on, did you agree with Leonardo? I think the next year we'll play again and not shoot pants again. I don't shoot pants, but I shoot 10 meters, that way I score. Congratulations. Very good. Hur är pulsen? Hur är det? Pulsen? Den är... Det börjar gå ner nu. Det var väldigt tidigare. Väldigt tufft att följa sådan dramatik på sidan. Ja, men verkligen. Alltså, första förlängningen, jag tittade inte ens. Jag gick liksom runt. Väldigt spännande match, och jag kan tänka mig, även om du inte vill erkänna det, att du fick lite flashback till Hammarby-matchen för ett par år sedan. I alla fall när det blev, så länge det var förlängning, så då tänkte jag att vi tar det här i förlängningen på något sätt. Även om Göteborg är ett riktigt bra lag. Men sen när det liksom blev till straffar, då bara fan, inte igen liksom. Men vi, Martin kliver fram och Favas kliver fram när det gäller som mest. Två riktiga kulturbärare får man ändå säga. Speciellt Favas. Husse är våran babba, brukar jag säga. Så. Nej, men det var jättekul för honom också att få kröna den här säsongen. Så. Yes. Hur firar ni detta och börjar uppladdningen för den kommande säsongen redan i morgon efter baksmällan? Nej, jag säger som Francis, nu ska vi ta det lugnt och chilla. Nej, men vi har väl en ganska bra plan på vad som ska hända sen. Vi har ju flera spelare, speciellt våra proffsspelare har ju avtalat kommande säsong. Vilket gör att vi sitter ganska safe. Sen är det ju några som sitter på utgående. Vi vet att flera har fått anbud från utlandet, men det är ju bara smickrande. Det betyder att de har gjort ett bra jobb, så vi får se lite vart det så landar. Så du är ändå nöjd med den fasen som ni ligger i? Egentligen inte, men för det är svårt att göra det jag ska göra när vi fortfarande håller på. Vi vet ju inte, vi har inte gjort bokslut med ekonomin, och spelare brukar inte bestämma sig så här tidigt. I vanliga fall brukar det vara klar kanske mars-april med mina targets och nya spelare som jag scoutat och så här. Men i år, det har varit så jävla lång säsong, så att jag har lagt det på sidan liksom. Utan nu har vi fokuserat bara på att ta den här säsongen i mål. Ja, och om vi blickar till nästa säsong, FC Kalmar, FC Real, International, två småländska lag. Vad är dina tankar? Nej, men det är alltid kul när det kommer nya klubbar upp till SFL, men... Steget är stort, så vi får se lite hur de står sig. Vi har ju varit i Kalmar på träningsläger, så jag vet ju hur deras arrangemang ser ut. Sen vet jag att det är ju inte alls samma lag som de kommer ha i SFL. International har jag inte så mycket koll på, men ja, det blir en ny hall att besöka. Om jag nu åker på bortamatch. Jag har ju varit i alla hallar, så att vi får se. Ja. Om inte så blir det ju i appen, SFL-appen. Ja, precis. Det brukar bli så. Kan vi inte se det? Nej, tyvärr. Jag ska behålla det. Sorry. Något avslutande som du vill säga till Futsal Sverige?
Nej, förutom att det är jäkligt skönt att säsongen är slut och det har varit otroligt långt. Och jag vill hälsa alla klubbar där ute. Tack för den här säsongen. Jag vet att ni sliter precis lika mycket som vi. Vi brinner för sporten och nej, men tack alla och domare och alla som vi har mött. Det har varit en bra säsong. Respekt till resten av ligan. Och jag är säker på att de tackar ÖSK för väldigt intressanta matcher här i gamla idrottshuset och även i övriga delen av Sverige. Ja, men absolut. Nej, men jag hoppas att ligan kan ta några kliv nästa säsong också. Jag tycker det tar kliv spelmässigt främst. För det är ju inte samma lir som det var för 3-4 år sedan och det är bara kul. Och det gynnar ju svensk futsal generellt. Det är ju bara att titta på landslaget, har ju gått bra också. Är det en del av det här att man tar in utländska spelbrassar men även erfarna tränare som kanske har utländsk erfarenhet som Franzi som är brasse i grunden? Ja. Jag vet inte om jag skulle säga att det är kanske den största orsaken. Inte direkt tror jag. Däremot så tror jag att när några klubbar satsar så vill ju andra hänga på och det gör väl att det steppas upp allting och då blir det ju liksom... Blir man mer medveten om vad man vill plocka in och så. Förvisso så blir det ju en del felträffar, vilket vi har sett i vissa klubbar. Ja. Ja. Men här har vi ju ett lysande exempel på bra rekryteringar ändå. Mm. Ja, men det är ju Francis som lägger grunden till det här med sina kontakter i Brasilien. Sen gör ju han och jag tillsammans. Vi gör lite olika delar. Han tittar matcher, jag tittar matcher. Sen blir det ju administrativt som jag sköter och sen sköter han resten med träningar. Så vi har jobbat länge tillsammans nu så vi kan varandra utan och innan. En riktig mentor som du har haft. Francis, ja. Nej, men vi har alltid haft en fantastisk relation. Så. Mm. Så. Stort grattis.